filmen liksom. Loppet igång. F17 alltså. Jag vill ju se loppet. Är det Gundan här? Striden är över dagens första längre distans. Kom igen nu, Häggen! Häggen! Vad ska jag sitta här i 4 minuter? Nu säger man det, okej. Asfi sakta. Kom igen nu. Häggen Grom. Det var ju något skitligt som det var 2000. Det var ju något skitligt som att någon där. Han vann ju. Så när vi spelade Sajo. Då var han skitligt. Hallå, Häggen var pejsar. Kim ropade ut och sa bra. Ja. Jag tror det var det. Ja, så kommer det vara här framme i grabbarna. Nu är det bara att han går på bra igen. Innan de släpper ut, då ska vi lämna fram hos... Kom igen, Häggen! Och här inne är ett halvtal. Vad har man tänkt på tredje platsen? Det var ju för Rickard Karlsson som sitter just nu. Ingen blockar här, men jag tror att de gjorde det där. Och Rickard Karlsson. Vadå 4,5? Ja, och en fin sportkväll. 100 meter kvar. Publiken hjälper till. Vi ska hela vägen om det går målningen. Här ska vi bli öppen. Det är ganska mycket att vara med där med att ta ner den här sportkvällen. Ja, det är korta hjälper. Han brukar på en egen stil som ska med. Det är just fem några andra lärda som går målningen.